Välkommen till Landvetters kyrka och till en kort information om det kommande kyrkovalet i september. Kyrkan är en stor del av vårt liv. Det är dop, konfirmation, bröllop och begravning. Vi firar allhelgonahelgen, advent, jul, påsk och pingst med många kyrkobesökare. Och våra musikgudstjänster ger, förutom vacker musik, också sinnesro och vila. Alla människor är värdefulla. Kyrkan vill visa på Guds kärlek till oss människor så att den kärleken sprids vidare på olika sätt. Så när ditt röstkort kommer, ta då tillfället i akt och rösta på dem som ska vara med och bestämma de 4 kommande åren i vårt pastorat. Och vill du veta mer om vad församlingarna erbjuder, stora och små, titta vidare på vår hemsida. Där erbjuds öppenhet, glädje, tröst, kärlek, frid, omtanke och gemenskap. Du vet väl om att du är värdefull, att du är viktig här och nu, att du är älskad för din egen skull. För din egen skull.